Ja, Migrationsverket letar med ljus och lykta efter kommuner som kan ta emot de ensamkommande flyktingbarnen. I Småland och på Öland tar följande kommuner emot ensamkommande flyktingbarn. Alvesta, Jönköping, Kalmar, Lessebo, Ljungby, Mörbylånga, Tingsryd, Vimmerby, Västervik och Växjö. Även Nybro tar emot ensamkommande flyktingbarn men begränsar sig till 5 stycken. De andra kommunerna har inga sådana överenskommelser. Dock har kommunerna i Borgholm och Nässjö tagit emot tidigare. Smålandsnytt åkte till en av de kommunerna som inte har någon plan att ta emot ensamkommande flyktingbarn. Alltså hit till Mönsterås och frågade folk på gatan vad de tycker. Och här verkar alla vara överens om en sak i alla fall. Barn som behöver hjälp måste man ju hjälpa. Det tycker jag är ganska självklart. Tycker du att Mönsterås ska ta emot ensamkommande flyktingbarn? Ja, det tycker jag. Självklart. Varför då? På grund av synd om barnen, på grund av älskar barnen. Naturligtvis. Det finns liksom inget annat att säga. Visste du att den här kommunen inte gör det? Nej. Kommunen är väldigt liten så jag kan förstå det, men det är ingen ursäkt. Ni tillhör en av de kommunerna som inte ska ta emot ensamkommande flyktingbarn. Varför då? Ja, mig vetligen så är det en nyhet för oss, för att vi har inte fått den förfrågan ännu. Och vi tar emot flyktingar enligt de avtal som vi har med verket idag. Men inte ensamkommande barn då? Nej, det finns inte med på agendan så att säga i dagsläget. Kan det tänkas att det blir en förändring att ni ändrar linje framöver? Det kan det mycket väl göra. När vi har fått förfrågan och har diskuterat det med Länsstyrelsen så blir det ju en beslutsprocess. Jag pratade med dem på den sociala sidan idag och han sa att man skulle se välvilligt på en sån framställan om det kom. Så till Sverige. Skåne ska inrätta 150 nya platser för ensamkommande flyktingbarn inom 2 månader. Det här beslutades på en konferens som Region Skåne, Länsstyrelsen och 33 kommuner höll igår. Det rapporterar lokala medier. Hittills har bara 6 av Skånes 33 kommuner tecknat avtal. Men nu väntas alla delta. Dessutom kommer flera av de kommuner som redan tar emot flyktingbarn att ta emot fler. Att barn och ungdomar på flykt kommer ensamma till Sverige, det blir allt vanligare. Och av de 600 som just nu väntar på att tas emot av en kommun är det många som vill till Stockholm. Vi har kommit överens med Migrationsverket nu om 25 nya platser och de kommer vi i första hand använda för som ett mellanboende. Så att alla barn som kommer till Stockholm och som annars skulle placeras direkt i en familj som kanske är släkting till ursprungsfamiljen eller som ingår i vänskapskretsen på något sätt. Att de barnen kommer till mellanboendet och då får vi en chans att under ett par veckors tid utreda och kolla upp att den familjen som är tänkt fosterfamilj verkligen vill detta, är lämplig för uppgiften, har kapacitet att vara fosterfamilj. Hårdare granskning av fosterfamiljerna alltså. Samtidigt som man ska öka platserna från 81 till 106. Hur går det ihop? Redan idag så har staden svårt att hitta familjehemsplatser till de tonåringar som behöver det. I det här fallet pratar vi faktiskt om ungdomar som i de allra flesta fall inte har några andra bekymmer än att de har plötsligt kommit till en plats på jorden som de inte vet någonting om och behöver ganska mycket hjälp med sådana saker. Jag tror att det är en väldig skillnad att hjälpa till i sånt läge än i en situation där man har kanske många års väldigt stora sociala problem bakom sig. Socialborgarrådet vill genom sitt beslut sända en signal till övriga landet. Och han är kritisk mot den senaste tidens debatt kring mottagande av flyktingbarn. Det är en tillgång för Stockholm, det är en resurs. Det här är ungdomar som är med kraft och möjligheter som vill bygga en bättre framtid. Så att de här som bekymrar sig och tycker att det är problem med ensamkommande flyktingbarn, de förstår jag faktiskt inte.